Jag landade i natt och kom från Kosovo. Och det är ju extremt spännande på många sätt. Inte minst i de här frågorna som vi diskuterar här under höstmötet. Men jag hamnade mitt i valet. Och så det var val här i helgen. Och där så tror jag att man... En sak som slår mig i alla fall är att det är ju ett land i uppbyggnad som saknar i princip all fysisk planering. Så man har väldigt framgångsrikt, kan vi säga, ett förhållningssätt till kulturvård och kulturarv, och man har ju verkligen utsatts för vad kulturarvet är värt och vem som äger kulturarv och så vidare. Alla de här extremt svåra frågorna har man jobbat med den senaste tiden. Men fysisk planering, kan vi säga, är inte så välutvecklad, inte så väl förankrad. Förra veckan så var jag i Växjö och talade med några av er, så några kanske känner igen delar av det här som jag kommer att prata med. Men då var det framförallt regionpolitiker, museipolitiker och regionpolitiker som jag pratade med. Och igår var det val och snart så går vi in i val. Så att jag vill bara först fråga, finns det kvar några politiker här? Ja, okej, okay, då kan vi snacka. Nästa fråga är, om ni skulle hjälpa mig, kan inte ni bara vända er till den som sitter bredvid er och säga, vilken är den viktigaste frågan inför höstens val? Kan inte bara tänk på att jag har 20 minuter så gör det med detsamma. Okej, okay. Tiden är ute för er. Kan inte bara bord 17 säga, vilken är den viktigaste frågan? Bord 17. Skrik allt vad ni orkar. Miljöfrågan utmärkt. 22. Tillväxt, miljö. Vården. Det är ju jättebra. Jag tror inte någon säger emot er. Jag ska bara ställa frågan. Var det någon som sa kulturmiljö? Av allihopa är det så är den som tycker att den viktigaste frågan är kulturmiljöfrågor. Vad lär vi oss av detta? Matchen står inte i det här rummet, om man säger så. Matchen är någon annanstans. Vi måste in någon annanstans och ta plats och diskutera frågorna. Kanske på ett annat sätt än vad vi är vana vid. Och om ni ser här bakom mig nu så är det som FN har definierat som de viktigaste utmaningarna. Och ni vet också svaret, det har vi redan varit inne på. Svaret är hållbar utveckling, som ni vet. Och det är det vi håller på att diskutera här. Vi kan lägga till några aspekter kanske, och ni känner igen dem. Urbanisering har vi varit inne på. Digitaliseringen har vi redan börjat använda här, som ni har märkt. Vi går från någon form av kollektiva lösningar till mer individuella lösningar och inte minst profileringar och så vidare. Ett begrepp som inte har dykt upp så mycket kanske är det sektorslösa samhället. Och det är typiskt Brysselsnack det här. Men också någonting som påverkar oss i allra högsta grad. För att det ökar, ställer större krav på hur man ska kunna förhålla sig till andra samhällsintressen. Och också att det är gemensamma spelare nu, som ofta är regioner eller storstäder som vi hört, som faktiskt då konkurrerar, som det heter, på en global, vi kan kalla marknad. Men det tenderar att bli mer sektorslöst och vi går från de här stuprören som vi varit inne på. Tittar vi på Europa, hur Europa samlas, så har man nyligen börjat använda begreppet smarta specialiseringsstrategier. Första gången man hör det så kanske man tycker att det låter lite för bra. Alltså. Men det är ändå det begreppet som används här. Smartheten används ju också inom miljöpolitiken, som ni vet. Och specialiseringen innebär i detta sammanhanget att framförallt regioner ska specialisera sig på det man är bra på, kan jag säga. Vi hörde tidigare också hur en hållbar stadsutveckling kan också vara att man utgår från det som man är bra med. När EU diskuterar det här så är det några begrepp som återkommer. Och man kan säga att man betonar allt mer den regionala tillgången och de regionala resurserna. Man talar om platsbundenhet, man talar om territorier. Territoriell sammanhållning naturligtvis, men också att man ska utgå från det som territoriet har eller området har i tillgångar utav naturresurser eller naturscenerier, landskap, men också att man ska utgå från de historiska perspektiven.
Och första gången jag kom i kontakt med det här resonemanget så tyckte jag att det här är ju perfekt. Alltså nu har vi ju arenan, nu har vi ju rummet. Vi kan ju detta, vi är ju detta som vi är bra på. Det är det som är vårt syfte. Det är bara att knacka på och gå in och tala om så här ska vi göra det. Men så enkelt är det inte. Vi kan bara se först att det här, när man översätter den regionala, EUs regionala politik till svenska förhållanden, så någon gång bort igenom så blir det pengar. Och det är så här mycket pengar som Sverige har fått från EUs kassa i form av strukturfondsmedel till kulturverksamhet de senaste åren. Det är ganska hyggligt med pengar. Allt har inte gått till kulturarv, men kulturarvet har varit väldigt duktigt. Kulturmiljövården och kulturmiljöarbetet har varit väldigt duktiga här. Men ni ser att det är runda slängar någonstans mellan 350 och 400 miljoner som årligen har då skapat mer möjligheter att bevara och utveckla kulturarvsområden eller kulturmiljöer. Nu så presenteras i höstas här, eller för några veckor sedan, kanske för några månader sedan, hur vi i Sverige har tolkat de smarta specialiseringsstrategierna. I Sverige så är de tolkade på detta sättet. Så detta är de tre huvudinriktningar som vi som sitter här ska anpassa oss till, eller rätt sagt hela Sverige ska anpassa sig till, ifall vi ska få finansiering från strukturfonderna. Och det som jag vill veta då, hur kommer vi in i det här scenariot? Hur kan vi nu skapa möjlighet att få pengar? Tidigare så fanns begreppet kultur med i statuterna. Det finns inte nu. Utan nu som ni ser, det handlar om teknisk innovation. Det handlar om satsa på små och medelstora företag. Och det handlar om klimatförändringarna och i detta fallet ta hand om sådana här hus du växer i. Växthuset. Sorry, jag glömde lexikonet hemma. En annan viktig aspekt, och detta tror jag är det som är kanske det allra mest spännande här. Det är att vi har en maktförskjutning. Tidigare innan lunchen så fick ni frågan om ni tyckte kommunerna, länsstyrelsen skulle fixa riksintressena framöver. Jag skulle tycka det var väldigt bra om frågan var så enkel. Det är nämligen så att som jag sa i Kosovo så skulle man säkert vara ännu gladare ifall det var så enkelt som man hade någon form av lagstiftning och planering att hålla i. Men vad som sker nu i flera länder, till exempel i Storbritannien, det är att näringslivet tar över planeringsprocessen. Så i Storbritannien så skulle de säkert vara väldigt glada ifall det är kommuner och länsstyrelser som håller på att tjafsa om vem som ska bestämma. För där är det byggbolagen som tar över nu. Men vilket fall som helst, det som sker i Sverige just nu är kanske inte så dramatiskt, men det är en väldigt stor skillnad som sker just nu. Och det är regionaliseringen. Och vad innebär det? Ja, ni känner till kulturplaner, ni känner till regionala utvecklingsprogram och så vidare. Men det här innebär också att vi får en ny grupp av politiker som ska ta hand och bereda och fatta beslut om kulturvårdsfrågor och kulturmiljöarbetet. Tidigare så har det varit, som vi hört, PBL, kommunerna, KML, länsstyrelserna princip och Riksantikvarieämbetet som har ansvarat och roddat kulturmiljövården. Men nu, genom de här programmen och nu med ett ökat engagemang och också om vi ska vara med på den regionala utvecklingsplaneringen så är det landstings- och regionpolitiker som har hand om detta. Landstings- och regionpolitiker har inte den här 40-50-åriga traditionen att bereda de här ärendena. Så det är en helt ny beslutande nivå som ska in i det här systemet. Och det är också helt nya kunskaper och en helt ny förberedelse, en helt ny erfarenhet som de har för att få in det här i beslutande rummen. Och jag kan bara känna när jag jobbar med de regionala frågorna att det är en annan prioritering där. Och man blir väldigt glad, många av de regionala regionråden blir glada att fick det här fina området kultur. Men de prioriterar inte kulturvården på samma sätt som jag hade sett. Min erfarenhet har varit något år tidigare. Jag skulle gärna vilja göra en studie på hur det faktiskt har behandlats där. Så vad har vi då att leka med? Ja, vi var inne på tillväxtfrågorna och en hållbar ekonomisk tillväxt. Hållbar utveckling, många associerar det med miljövård, helt riktigt. Men
Jag tror att i många sammanhang så måste vi också komma ihåg att det handlar om de sociala frågorna, det handlar om de ekonomiska frågorna, de socioekonomiska frågorna och inte minst för de beslutande rummen. Vi hörde tidigare i morse attraktivitet, få hit folk, såna, vi ska växa. Och så är det på regioner också. Ett regionpolitiker idag ska kanske ta hand om en åldrande befolkning som sitt ultimata mål. Hur gör man det? Ja, man skapar resurser. Hur skapar man resurser? Jo, man ökar intäkter. Hur ökar man intäkter idag? Ja, det är väldigt få som vill höja skatten. Man vill få igång verksamhet, man vill få igång företag, man vill få igång den här typen av aktiviteter på en regional nivå. Och därför så är det många beslutsfattare i en regional position som tänker att för att klara av sitt uppdrag, ta hand om en åldrande befolkning, så måste vi öka intäkterna och alla måste vara med där. Även kulturmiljövården måste vara med där om man vill få support för sitt arbete. Så därför, så om vi tittar på begrepp som återkommer ständigt i den här typen av diskussioner, så är det några som jag tror ni känner igen allihopa här. Innovation, entreprenörskap etc. Och jag tror idag så är det innovationstänket som är den allra viktigaste. Så frågan är, kan vi komma in i innovationstänket? Vi samarbetar med en professor från Italien som heter Piero Di Sacco, som då har studerat sambanden mellan kultur och innovationskraft. Och han har tagit fram ett begrepp som heter kultur 3.0, där han då ser hur kulturens utveckling från att ha gått från att bara vara kostnadssidan till att bli själva grunden för hela den postindustriella ekonomin. Så vi funderar på, kan vi se kulturvårdsfrågor på samma sätt? Kan kulturmiljövården eller kulturmiljöarbetet få samma position? Kan vi skapa samma tydlighet där? Så när jag jobbade i Halland så tog jag och mina kollegor, och flera här, Dennis Saxesson och Kristoffer Sjö och Vivian Reit och company, Hans Bergfast, som var med i de här typen av studier. Först så kartlade vi alla kulturhistoriskt värdefulla byggnader i regionen. Och vi fick ungefär 10% hade ett sådant värde, det vill säga 11 000 kåkar ungefär. Men sen så ställde vi frågan till dem hur de som bor och är verksamma i de här lokalerna, hur de uppfattar och varför de har valt att ha sin verksamhet där. Vad tyckte de var den avgörande faktorn eller den viktigaste faktorn när de flyttade dit? Och som ni ser så var det just byggnadens kulturhistoriska värde som var den allra största och viktigaste faktorn för de som bedriver verksamheter i kulturhistoriskt värdefulla byggnader. Och de som gör det är just de här som alla vill ha idag, de här kreativa företagarna. En annan sak är, hur är det då med att äga ett gammalt hus? Är det en belastning? Behöver vi stöd? Eller är det en tillgång? Nej, det visar sig att de flesta tyckte det är ju jättebra. Jag vill ha en gammal kåk. Hur var det då med betalningsviljan? Ja, vi kollade också. 2/3 var beredda att betala mer än vad de hade betalat. Tack. Men ni ser, flera, nästan en tiondel, var beredda att betala 50%. Och vi trodde inte riktigt på det. Så att kollegorna gjorde en ny undersökning. När vi samkörde alla de här 11 000 kåkarna med alla försäljningar som har skett de senaste åren. 45 000 försäljningar. Så då fick vi hard facts här. Och som ni ser, ju högre kulturhistoriskt värde, ju mer betalar man. Vad innebär det? Ja, vi kanske jobbar fortfarande med en idé att det är en belastning att äga en gammal byggnad. Vi kanske fortfarande jobbar med att det här är någonting som ingen vill ha. Det här är återigen någonting som är vägen för utveckling. Vi måste skapa nya möjligheterna för att ta till sig eller få hit de här företagen. Så vad vi börjar titta på, det kanske är så att kulturmiljövården som sektor eller som arbetsfält går igenom vissa förändringar också. Det första var på 70-talet, vi skulle identifiera de kulturhistoriska värdena och sen förankra dem till exempel i en planprocess. Men ganska snart på 80-talet, 90-talet så hade vi gjort det. Kåkarna stod ju där. Nu måste vi ta hand om dem. Därför blev det ett ökat intresse för att faktiskt vårda dem. Kalkbruk, linolja etc. Vi blev väldigt bra på det. Vi återväckte den kunskapen om hantverket och materialet. Men nu så är det så att vi kan se återigen. Kan vi faktiskt vara den här arenan för de här nya idéerna som vi kunde se i studierna? Så vad vi har gjort nu tillsammans med Piero Di Sacco, det är att vi har kartlagt alla kulturverksamheter i Halland. Och vi har hittat ungefär 7000 verksamheter. 7000 kulturverksamheter pågår i Halland varje år.
Men det som är intressant är, vi vill förstå relationen mellan de här, för vi vill se hur de sätter sig runt runda bord. Vi vill hitta de här runda borden. Var finns de här kulturella runda borden där nya idéer möts, där nya idéer skapas, där det blir ett kraftfält som vi kallar det för. Så då har vi... fick jag inte med den som var så fräck? 47 miljoner relationer. Det är 47 miljoner kulturverksamheter som pratar med varandra i Halland. Och vi vill veta hur... Var är det mest intressanta samtalet? Vilka lyssnar på vilka? Och för att klara av det här så får vi först bara spånat ut. Okej, teaterfolket pratar på det sättet. Slöjdan håller på där. Musiken spelar där. Reklamarna nära Göteborg då. Men det som är intressant, och kulturvården lite mer ute i skogen som ni ser. I Halmstad också. Men det som vi vill veta nu, det var... Kan vi förstå hur samtalet funkar? Kan vi hitta var samtalet blir som är spännande? Då har vi kallat in den här killen. Han heter Massimo Buscema och är världens förra året, jag tror var 17 eller 18, mest citerade forskare i alla kategorier. Han är Italiens mest kända forskare. Han är matematiker och har hittat på någonting nytt här. Och det där nya han har hittat på, det är egentligen hur man kan få datorer att tänka själv. Det är det han håller på med. Men vi använder hans algoritm för att se hur det här samtalet funkar mellan olika kulturverksamheter. För då kan vi se hur de skapar särskilda kraftfält. Och sen så har vi laddat varje sån här punkt med all tillgänglig socioekonomisk forskning. Så vi får olika värden, det vill säga samtalen blir lite olika och de blir lite roligare att lyssna på. Så det där bordet, är det bort 12 tider men ikväll, då blir det kul. Men däremot det där bordet är rätt kul och det där bordet är där borta är rätt kul. Så nu ser vi hur de här flyttar sig. Jag vill vara med på det bordet, jag vill vara med på det bordet. Och då får vi fram sådana här kartbilder. Så nu kan vi se att Halmstad, där pågår det jättemycket kul. Medan Varberg är helt okej, Kungsbacka so-so. Men resten av regionen inte så mycket kul kanske. Men vi kan fortsätta det här, för det är alltså en algoritm som håller på och håller på och håller på och håller på. Och efter en månads körning så fick vi fram den här kartbildningen. Och nu ser vi, nu är det någonting annat som händer där. Det här verkar vara någonting som är intressant. Det där som poppat upp nu heter Falkenberg. Och vi pratade tidigare om årets kommuner, årets sportkommuner och allt vad det var. Men efter vi presenterade den här bilden, då kom det en ny rapport som sa årets tillväxtkommun. Är, ja, ni får inte ens chansen att gissa, Falkenberg. Och någon som såg på Sportspegeln häromdagen såg ju också att de gick upp i Allsvenskan i fotboll. Så att det är en framgång här. Det är en framgång. Så vi måste förankra den här. Vi måste förstå det här och också förstå hur kulturmiljövårdsarbetet kan komma in här. Så vi fortsätter att köra den. Och då ser vi att det försvinner helt. Och vad beror det på då? Ja, vi håller på att titta på det och vill titta på det närmare naturligtvis. Det verkar som det stämmer för motsvarande studier som har gjorts i Europa går att verifiera. Men vi tolkar som ett par anledningar. Ett, att kulturdeltagandet är för litet i den här delen av Halland. Det är nästan minst här. Så den nya järnvägsstationen som man har skapat det här blir bara en tillfällig ekonomisk tillväxt. Det finns ingen grogrund, det finns ingen mylla för att ta emot nya idéer. De nya idéerna som kommer, det finns det ingen som kan ta emot och utveckla. Och vi ser att den här myllan, den behöver någon plats att vara. Och det som jag sett i de tidigare studierna, att den bör vara i gamla kåkar. Jag har sett att det finns en relation mellan den här myllan som skapar nya idéer, utvecklar nya idéer och i gamla byggnader. Det var ju nästan 30% som ville ha sina verksamheter i gamla byggnader. Men vi, som vi tolkar nu, så rivs det en hel del i Falkenberg också. Så det är möjligt, jag säger inte att det är så, men vi vill studera det. Är det så att man river bort möjligheterna för tillväxt? Är det på det sättet så får vi en annan diskussion att föra i det regionala beslutsrummet. Så vi kan också bryta ner det här så vi kan också se hur faktiskt kulturen är uppbyggd. Och vi kan se att kulturvårdsfrågor hanteras på tre olika ställen och det vi har i mitten det är någonting som vi kan kalla för mångfald eller öppenhet eller nyfikenhet. Vi kan också skapa den här typen av laboratorieredskap där vi faktiskt kan gå in i punkt för punkt och se hur det påverkas med olika
situationen. Så det, vi tror att vi går in i någonting som Sacco skulle kunna kalla 3.0. Där vi går från den här expert-only-situationen till att få en större delaktighet. Och där vi också då behandla bevarande istället inte som någonting som är för evigt, utan tvärtom att vi ska hantera en dynamisk och hållbar hantering utav förändringar, som också Lars var inne på tidigare. Och jag tror att det är intressant att se ifall man faktiskt kan betrakta då infrastrukturer som eller kulturvård som en infrastruktur för användandet och bevarandet. Och vi försöker förstå den här tradingzonen där man alltså förhandlar den här förhandlingsmekanismen när olika politikområden skapar redskap för att de ska förhandla med varandra. Så säger vi idag. Tack så mycket.